Jag är en av er. Jag får lön från samma ställe som dig, förstår du vad jag säger? Vilket jobb jag har. Så du tar det mysigt? Ja, vi har det jättemysigt. Men jag är ganska mysig när jag anstränger mig. Vet du, Tommy litar på dig. Han skickade en bild till mig så att jag skulle känna igen dig om vi sprang på varandra. Och det gjorde vad mig. Menar du med en av oss? Är du en tjallare? Alltså, jag är ingen jävla tjallare. Jag har jobbat för er i 3 år. Alltså Tommy, han rekryterade mig, eller alltså, anställde mig på min bar. Där han såg att jag kände folk. Liksom. Alla var ju där då och de gillade mig. Så. Alltså, i början var det bara, handlade bara om att ge liksom, information om vem som kände vem och jobbade med vem och gjorde vad. Och, alltså, så ren information. Men sen så, efter ett tag, så jag fick erbjudande om att bli involverad. Och då frågade jag Tommy och han tyckte att vi skulle köra. Och sen växte det. Och nu är det här. Så jag är inte kriminell. Nej, nej. Du tror inte på mig. Jag har haft det så här i 3 år. Jag vet inte om det är värt det. Alla jag känner, min mamma, alla de tror att jag är ytterst grov kriminell. Det står så i tidningarna, de citerar från polisrapporter. De fick inte med sina pengar tidigare, så nu vill de sätta igång med någon plan B och beställde 4 bilar direkt. Plan B? Alltså en ny värdetransport. Vänta. När då? Var då? Så fort jag vet så får du veta. Kan hälsa dina kollegor från Lisa.